Säkerhet är givetvis väldigt viktigt när det gäller larm. Och inte minst på trådlösa larm, som Ajax är. Och här är Ajax i toppklass och fått den högsta certifieringen då som ett trådlöst larm kan få. Och hur kommer det här sig? Jo, först och främst, givetvis finns alla de här grundläggande delarna på plats som kryptering, flerfaktorsautentisering för att hantera behörigheter och annat. Men också gå tillbaka till kommunikationen. Först och främst, kommunikationen mellan centralenheten och alla olika komponenter är krypterad. Så att det går inte att lyssna av eller utge sig för att vara någon annan än den verkligen är. Den går på ett frekvensband som är anpassat för larm. Och om det är någon som ser ut som kanske skulle komma med en störsändare, så provar den då att faktiskt byta frekvens och prova en annan om det fungerar. Och skulle det här störa ut alla tillgängliga frekvensband, då upptäcker centralenheten att nej, jag kommer inte åt den här komponenten längre och skickar ett larm. Men det kanske är så olyckligt så att tjuven till och med har klippt av fibern som går in i huset och att centralenheten inte kommer åt internet. Men det gör ingenting det heller. För då finns det även ett simkort man sätter in då och kan använda OGSM som reservkanal. Men då kanske ni undrar, vad händer om man även stör ut GSM-nätet? Då är det faktiskt så att den här molnservern som kommunicerar med centralenheten, den upptäcker att nej, nu kommer inte jag längre åt centralenheten. Varken på den primära kanalen eller på reservkanalen. Då skickar jag information om att jag inte kommer åt centralenheten. Så det där är ett exempel på hur sofistikerat det här larmet är i grunden.